NTGs vision är enriching life. Och om man ska säga det lite mer konkret så betyder det att vi vill ge våra gäster de bästa veckorna på året. För att vi skulle lyckas med vårt arbete så behövde vi ett HR-system där vi kunde arbeta med alla våra medarbetare i hela koncernen. Oavsett om de jobbar på flygbolag, på ett hotell, på ett resmål eller på några av våra huvudkontor. Vi valde Catalyst One därför att vi upplevde att det var ett flexibelt och användarvänligt system som hade hög IT-säkerhet. Men också att det är så otroligt anpassningsbart efter våra processer. Men framförallt så var det också väldigt bra kemi, vilket jag tycker är viktigt när man ska ha ett nära samarbete över en lång tid. Når det gælder anvendervenligheden i systemet, så er det som superuser utroligt let at anvende. Og så længe at man har rutiner og processer for, hvordan man egentlig laver alle sine indstillinger, så er det utroligt let at arbejde i. Og det er samtidig med også utroligt let at rådgive andre i at anvende systemet. I och med att man kan anpassa och bygga systemet så det passar olika delar så kan vi också göra det specifikt för vissa delar men samtidigt som helhetsupplevelsen blir densamma. Tillsammans med implementeringen av nya HR-systemet från Catalyst One så hade vi också ett mål att automatisera identiteter i IT-miljön. Det var ju något som vi tidigare gjort flera försök till men inte lyckats just för att vi inte hade haft ordentligt masterdata att automatisera på. Så nu har HR-ägt masterdata på plats ger ju helt andra förutsättningar för att framåt kunna automatisera mycket mer på IT-sidan. Så ett nästa steg som vi ser det är att automatisera accesser utifrån roller och bli av med ännu mer manuellt arbete och ge användarna, nya medarbetare en ännu bättre onboarding-upplevelse. Nu har vi fått in alla delar av företaget och vi har satt grunderna. Nu ser vi fram emot att bygga vidare på det här, bygga fler workflows, bygga bättre workflows, komma ännu längre i analysen av data och bli mer datadrivna som en HR-avdelning. Och vi ser att Catalyst One är väldigt lyhörda och vill hjälpa oss vidare i denna resa. Jag skulle beskriva relationen med Catalyst One som otroligt positiv och att man är genuint intresserad av att vi ska lyckas. Och det har varit otroligt fint samarbete. Generelt så føles det næsten mere som kollegaer end et samarbejde og at vi bare er kunde. Og det er en vild positiv oplevelse når man arbejder så meget i systemet som man vel gør. Mitt råd är, och det kommer utifrån en bra erfarenhet nu, det är att verkligen involvera alla de som ska jobba i systemet från början. Som jag sagt tidigare så tror jag det är en faktor till att vi har lyckats så bra. Att vi har haft HR, vi har haft många delar av verksamheten, vi har haft IT med oss hela vägen i projektet. Tænk efter, hvad er det I faktisk vil opnå med det her system, og hvem er det, som skal kunne udnytte det. Tag kontakt med andre dele af organisationen, så det manifesteres andre steder end bare HR, og specielt IT kan være en kæmpe force at tage brug af i at investere i et HR-system.